Du som går teknikprogrammet med inriktning teknik kan välja på dessa två programfördjupningar. I den här filmen berättar vi om teknikvetenskap. Programfördjupningen är för dig som är intresserad av att studera vidare, till exempelvis civilingenjör, fysiker eller bli forskare. Vilka kurser innehåller programfördjupningen teknikvetenskap? I kursen entreprenörskap UF får du under ett läsår lära dig att starta, driva och avveckla ett eget företag under realistiska förhållanden med stöd av lärarledd undervisning. I kursen matematik 5 fördjupar vi oss i mängdlära, kombinatorik, differentialekvationer och problemlösning. I kursen teknik, specialisering, arbetar vi med grafisk och textbaserad robotprogrammering. Inom naturvetenskaplig specialisering väljer du antingen fysik eller matematik. Fysikkursen, från det minsta till det största, handlar om bland annat grundläggande partikelfysik, kvantfysik och astrofysik samt kontakt med aktuell forskning. I kursen matematikspecialisering studerar vi linjär algebra och spelteori. Så här tycker några av eleverna som läser programfördjupningen. Om teknikspecialisering. Med teknikspecialiseringen så får man en blick på hur man gör robotar, olika scheman, koppling, flödes. Om matematikspecialisering. Lektionerna på KTH är givande på flera sätt. Dels lär man sig mer matematik och man får möjlighet att reflektera över vilken studieteknik som man vill använda sig utav framöver. Om naturvetenskaplig specialisering fysik. Avancerad men givande kurs för de som vill lära sig om fysikens till synes mystiska värld på djupet. Här hittar du mer information om ditt val.